rädda bilen. Jag kör med aggregatet här för att inte belasta elnätet. Det är bra både för miljön och för plånboken. Jag kör ju timber, ja. Jaha. Ja, men med deras app så styr jag ju min egen elförbrukning. Ja, det där app, det är nog inget för mig. Ja, men snälla lille du, det är inget problem. Men jag måste nog gå in. Så ja. Att, ja, men du vill inte kika då? Det låter ju sinnessjukt intressant det där. Vi kan ta det sen. Alltså jag förstår också att du måste dra ner på elkonsumtionen. Rädda planeten, alla vet det här. Men jag behöver väl ingen app för att spara el. Det räcker väl med lite hederlig svensk ingenjörsanda. Det är ju någon som flyttar på grejerna hela tiden. Så här sparar man el. Jag har ju satt dimmers på allt. Frysen, disken. Viktigt är att sätta rätt lapp på rätt dimmer. Annars blir det ju helt bananas allting. Smoothie time. Gott och nyttigt. Nu ligger den in på dimmer här så den börjar lite lugnt bara. Och gasa på lite mer. Titta. Man vill ha precis så lite el som behövs bara. Nej! Satan! Kolla. Tänk! Ungar! Finns smoothie! Den gröna delen är ju det man inte använder. Om alla skulle göra så här, skulle vi bara ha hälften så höga elkostnader i det här landet. Hörru, kan inte du bara sätta dig och äta? Och vem ska göra det här då? Ett annat sätt att hålla ner på elförbrukningen, det är att bada kallt. 12 grader. Oh! Inåt snopp. I vår familj betyder det att man får önska sig något. Ja, men en applåd ska de väl ha. Då går vi till juryn för att se poäng. Nej. Men seriöst. Precis, de skulle få poäng av juryn. Passa, jag på att gå på toa. Det är ganska spännande, va? Undrar vem som vann. Alltså, vi har en timer på tvn. Så var 10:e minut så stänger den av i 1 minut. Allt för en lägre och smartare elförbrukning. Många bäckar små. Nu så kolla. Så är det reklam. Men nu missade jag allt. Jag kunde inte veta att det skulle vara reklam precis där. Va? Oh. Kolla på mobilen vem som vann då. Men exakt hur mycket pengar har vi då sparat? Ja, det kan man utläsa så här. Här finns all data. Sätter man sig in i den datan så kommer man ta reda på exakt hur mycket det vi har sparat. Inga konstiga appar som måste laddas upp och ner i cyberrymden, utan här är kalla fakta. Och det känns oerhört tryggt att veta. Det här ska ni inte prova hemma, ungar. Fullkomligt livsfarligt. Och olagligt.